När du planerar att lägga till med boj mot brygga bör du först fundera på vilket alternativ som är bäst för dig. Ska du lägga till med fören eller aktern in mot bryggan? Jag heter Maria Lanér och jag är personlig tränare i motorbåtar och jag hjälper dig att bli en trygg och säker kapten. Jag har sedan 2016 coachat över 2000 individer och här delar jag med mig av mina bästa tips. Kör fram till bryggan och ta en titt på hur hög den är i förhållande till din båts för respektive akter. Gå igenom konstruktionen och ta reda på vart det är lättast att kliva av och på båten från bryggan. Gör även en uppskattning på avståndet mellan bryggan och bojen så du vet att den tamp du ska använda till bojen är tillräckligt lång. Avståndet minus längden på din båt är den längd du behöver för din bojtamp, plus 30-50%. Det är bättre att ha en för lång tamp än en för kort. Att behöva skarva ihop två tampar ökar nämligen risken ännu mer för intrassling. Ta också reda på att bojens kapacitet tål vikten på din båt. Det här videoexemplet visar två personer som samarbetar i en större daycruiser. Om du är ensam ombord eller har en mindre båtmodell med en boj som är närmare bryggan behöver du göra manövern på ett lite annorlunda sätt. Kom överens om vem som gör vad, vilka roller ni ska ha. Vill du vara kapten vid ratten eller besättning som hjälper till? Förbered och gör fast dina tampar på båten. Två korta bryggtampar i fören och en längre tamp i aktern för bojen. Använd gärna förtampar som är tillräckligt långa så att du kan dra dem igenom metallringarna på bryggan och sen tillbaka till din båt. Då blir det lättare när du lämnar bryggan eftersom du kan stå på din båt och släppa tamparna. Det finns karbinhaker som man kan använda så att processen att fästa tampen på bojen går så snabbt som möjligt. Det finns också speciella bojkrokar och förlängningar som du kan fästa i änden av din bojtamp för att göra det lättare för dig att nå bojen. Så här kan det gå till steg för steg. Kaptenen som sitter bakom ratten går i och ur växel och kommer så nära bojen som möjligt så att besättningen lätt kan nå den. Besättningen fäster tampen på bojen och lämnar sedan över tampen till kaptenen. När kaptenen fortsätter att närma sig bryggan ska tampen löpa fritt i handen. Se till att den inte trasslar sig. Besättningen går ut på fören och gör sig redo att kliva av båten och på bryggan. Kaptenen vid ratten kanske inte riktigt ser avståndet mellan båten och bryggan. Så här är det viktigt med en tydlig kommunikation er emellan. Om ni kan höra varandra kan besättningen säga exakt hur många meter eller decimeter som fortfarande är kvar till bryggan. Om ni inte kan höra varandra, använd handsignaler som ni har förberett och kommit överens om i förväg. Förtöj först den tamp som ligger närmast vinden för att undvika att båten driver iväg åt sidan. Besättningen ser till att båda bryggtamparna är ordentligt förtöjda och att avståndet mellan båten och bryggan är tillräckligt stort för att undvika skador och tillräckligt nära så att det är lätt att kliva av och på båten. När båten är förtöjd i bryggan drar kaptenen i bojtampen och sträcker ut den och sedan gör fast båten. Helst på läsidan för att undvika att båten driver åt sidan. När ni är redo att lämna bryggan, starta motorn, kontrollera vindriktningen, kontrollera även om det finns andra båtar i närheten och om ni eventuellt behöver lämna företräde. Kaptenen lossar bojtampen i aktern och besättningen lossar de båda tamparna i fören. Har du dubbla tampar som du dragit genom metallringarna på bryggan kan du nu stå på din båt och lossa bryggtamparna. Besättningen går sedan till aktern där kaptenen lämnar över bojtampen. Kaptenen går tillbaka till förarplatsen eller så kan hen stanna kvar för att hjälpa besättningen att dra ut båten mot bojen. Här är det viktigt att inte lägga i en backväxel. Du vill nämligen inte riskera att din tamp blir slak och hamnar i din propeller, utan dra dig ut tills att du har bojen på säkert avstånd ifrån din propeller. Den kan vara nära, men då är det viktigt att du har en neutral växel. På denna båt ser kaptenen tydligt vad som händer i aktern. Om sikten är skymd behöver ni kommunicera med varandra om var bojen befinner sig och när det är okej att lägga i en växel. Vänta med att ta bort fendrar tills din båt är säkert ut ur hamnen.
Tack för att du tittade på denna film. Lämna gärna kommentarer och berätta om dina upplevelser. Känner du igen dig? Kanske du skulle göra något annorlunda? Klicka på tummen upp om du gillar denna film och ta även en titt på våra andra filmer. Dela och prenumerera så får du mer tips så fort det publiceras.